Genom årtionden i ordets tjänst har jag samlat på mig mycket till kommande generationer. Mina böcker, tv-program, YouTube-kanaler, kommentaren på Nya Testamentet såväl som kommentarer på andra bibelböcker. Svåra frågor, svar på era frågor och en bibelkurs online på Urdu är alla delar av denna samling. För att ta del av detta material, surfa in på www.newlifeinstitute.org. God morgon allihopa. En gång till jag ska säga att det är en stor privilegium för mig att dela Guds ord med alla som sitter hit och de som är hemma. Och det är min privilegium också att jag är Guds tjänare. De som vet inte, jag är en Guds tjänare, en missionär, jobbar med UM-team Sverige, bor hit i Arboga och medlem av Artogårdskyrkan. Och det är också min privilegium. Och idag är en speciell dag i kristendom historia. Det var första pingstdag det vi firar idag. Många människor även i kristendom firar och säger idag är pingstdag, idag är pingstdag, imorgon är pingstdag, igår var pingstdag. Fin, det är jättefin, jättebra. Men vad jag tänker om, det vad är en budskap för mig och för dig och för alla människor. De säger att idag är pingstdag. Och det jag ska dela idag med alla som sitter hit och hemma. Och det budskap, det predikning är för mig också. En mer sak är, vi alla är hit att lyssna vad Gud har på hans hjärta. Vi är hit att Gud talar med mig. Jag är bara en instrument i Guds hand. Men vi alla är inte hit att lyssna navid. Jag är en instrument, men Gud är en som använder mig idag för alla som är hit. När jag predikar, jag ska bekänna en gång till att många av du vet att min språk är fel. Mycket ord jag använder, det är fel. Och som är över 40, det kan vara lite problem att förstå vad jag säger. Men jag också vet att du är inte hit att säga vad är fel i min språk. Jag vet att du är hit att vad är röd tråd i min predikning. Det är jätteviktigt för oss att veta vad det är. Så när jag delar lite Guds ord med dig. Här är en sak jag ska säga. Att pingstdag är en jätteviktig dag för oss. Min första punkt är fel. Det är inte kommission. Jag tänkte i engelska commission. Men det är befallning av Jesus Kristus. Jag också vet
och tro att du är förlåtelse. Och för att du ska förlåta mig också när jag gör som fel saker. Så hit, det ord är fel. Det är befallning. Och vi vet att vad är befallning av Jesus Kristus. Eller command i engelska vi kan säga. I Matteus evangeliet kapitel 28 och vers 19 till 20. I Markus evangeliet kapitel 16 och vers 15. Och Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 8. Det är en röd tråd och det är gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla allt som jag befallt er. Och se, jag är med er alla dagar till tiden slut. Det är befallning av Jesus Kristus i Matteus 28, Markus 16 och Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 8. Men vi måste ha i våra hjärnor att vad är befallning av Jesus Kristus. Det befallning var första för dem som var lärjungar av Jesus Kristus på den tiden. Det var 12 vi kan säga. Så eftersom det var inte bara 12, eftersom det var 70 och 120 och mer och mer och mer. Men i första lärjungaren av Jesus Kristus var med dem och med honom. Och han ger det befallning till hans lärjungarna att gå och dela goda nyheter med människor. Och de som tar emot mig, döp dem i Fadern, Sonen och helige Andes namn. Och sen undervisar dem att de blir min lärjungar. Att de kunde undervisa till andra personer och dela evangeliet med andra också. Det är, jag ska säga, är mission. Jobba eller arbeta på befallning är mission. Och jag kan säga att mission i andligt sätt eller i teologi, jag kan säga att det är mission är dela evangeliet med hela människa i hela världen. För att vi har missionär, vi lyssnar från Brasilien nu. Det var inte bara för första lärjungaren av Jesus Kristus. Det var befallning inte bara för dem. Det befallning är även för idag, för mig och för det också. Och det är jätteviktigt att vi vet att Gud älskar mig, att det är bra. Men vi måste dela det Guds kärlek med andra personer som är i världen och de som är i våra gränser. Så mission är ett arbete på det befallning, eller jag kan säga order eller commission av Jesus Kristus.
Så mission är Guds mission för alla människor. Han är första och stora missionär. Eftersom i första Moseboken var han säger Adam, var är ni? Var är du? Det är en fråga till Adam. Men Gud söker Adam, var är du? Så han började första mission att alla syndare kunna komma till mig. Så för att första Mosebok kapitel 3 och sen vers 15 är att en ska komma som ska föda från en kvinna. Så det är första en, jag kan säga, prediction eller profetiet för Jesus Kristus. Så mission är Guds mission. Och vi delar i Guds mission. Han jobbar med oss och vi jobbar med Gud. Så vi är missionär. Alla troende i Jesus Kristus. Inte bara en eller 4. Alla troende i Jesus Kristus är missionär. De här är en mission från Jesus Kristus. Jag sa att det var inte för bara i första 100 år troenderna. Eller bara för 12 lärjungaren. Men det är för oss som sitter hit eller hemma. Det är. Och det mission är Guds mission för alla troende i Jesus Kristus att gå ut och dela goda nyheter med alla folk. Lite senare jag ska berätta lite vad är det goda nyheter. Jag ska dela lite, men förut också jag har delat det. Men jag tänker om att en tid ska komma om Jesus ska inte komma till den tiden. När jag ska ha en gång till en chans att predika. Så jag ska dela det om det budskap också. Men dela goda nyheter med alla folk är en mission det vi har idag. Mission är lidande eller följande det befallning av Jesus Kristus. Så det är vad vi har. Här är en annan sak. Det är en befallning. En arbete det Jesus Kristus ger till oss. Och om det är en befallning, sen det är en mission att jobba på det, under det befallning. Och sen det är vision. Uppenbarelse är lite andra ord, men jag ska säga att om det är vision, den Gudstjänaren behöver en uppenbarelse från uppe genom helige ande. Att hur vi kan jobba på för Guds. Så här bild säger du är inte barn. Jag tror att du är Guds barn. Men vi är inte liten barn. Men om liten barn är, om jag säger till dem, okej, låt oss göra det. Så alla barn ska göra det. Men vad är det? Det säger till oss att fokusera på vad Gud här ger oss, det är befallning. Och sen mission. Vad är din mission? Fokusera på det. Jag ska säga en annan sak. Att fokusera på mission. På ett strategiskt sätt. Enligt
våra kallelse och andliga gåvor. Det är jätteviktiga. Jag är från Pakistan. Och i Indien och Pakistan vi har de hästvägen. Här på hästen ögon det är en, jag kan säga cover. Det är en speciell sak. Det är person som kör hästvägen. Han har på ögon av hästar. Här är lite mer klart. Här är. Det är en speciell orsak att varför det är. Det är att hästen inte tittar på höger eller andras sida. Gå straight på väg. Så Guds tjänaren, Guds man och kvinnor, troende i Jesus Kristus, har en befallning från uppe, från Jesus Kristus. De har en mission och de har en vision. En missionär har en vision. Och jag ska säga, när jag var i Pakistan, många människor sa till mig att varför du inte blir pastor av våra kyrkan. Jag sa, jag har gåva att bli pastor, men det är inte min kallelse. Gud kallade mig att bli en evangelist. Så jag kan säga, jag var en evangelist, jag är en jag ska vara. Och under det, min kallelse, jag fokuserar vad jag måste göra. Och jag gör vad Gud säger till mig att göra. Så om vi är troende i Jesus Kristus, vi måste fokusera på våra mission, att vad är och vad jag måste göra. Nu, utan jag ska säga, vi måste ha mission, eftersom utan mission eller vision i Ordspråkboken kapitel 29 och vers 18, det språket, det står att utan uppenbarelsen går folket vilse. Så vision är jätteviktiga för en församling, för en familj och för en person också att arbeta på mission under befallning. Och det är gå och predika och dela evangeliet med andra människor. Okej. Jag kommer till pinsdag, men jag ska säga hit en annan sak. När vi säger att vi måste gå och dela goda nyheter. Så vad är en goda nyheter? Vad är goda nyheter? Eller vad är budskapelsen vi har att dela med andra människor? Jag vet att många olika predikningar jag såg att i första Korinthierbrevet kapitel 15 och vers 3 och 4 är budskap. Det att människor behöver att lyssna. Och Paulus säger till Korinthier troenderna att jag får det vidare till er det allra viktigaste vad jag själv har tagit emot. Att Kristus dog för våra synder enligt skrifterna, att han blev begravd, att han uppstod på tredje dagen
enligt skrifterna. Det är en budskap, det är en goda nyheter. 3 dagar förut jag var upptagen i en undervisning på skip och jag sa att här är jätteviktig sak vad människor behöver att lyssna. Att Jesus Kristus är en person som dog för våra synder. Människor i världen dör för en goda personen. Förstår det? Många muslimer dör för deras profet och för deras religion. Jo. De säger att det är bra om vi dör för vår religion. Många troende Jesus Kristus också ger deras liv eftersom Jesus ger hans liv för dem. Och de vet att det Jesus Kristus sa att det ska hända. Men annat sak är det att om det är en person, han är inte bra person, han är syndare, och människor har en inte bra hjärta för honom, någon ska dö för honom. För goda person, många människor är redo att dö. Men för en person som är inte bra, någon ska dö för honom. Men tack Gud att Jesus Kristus dog för mig när jag var dit. Och många från oss var dit och han dog för oss eftersom vi var inte bra personer. Vi var synder. Men det är Guds kärlek enligt Johannes evangeliet kapitel 3 och vers 16. Att vi var synder, men Guds kärlek är att Jesus Kristus dog på korset för mig och för dig och för alla människor. Nu vi kommer till pingstdag, men vi måste veta att Jesus ger en befallning till hans lärjungar. Det var en mission de arbetade på. Och sen de hade en vision. Och idag det är samma för oss. Vi har en befallning. Vi har en mission. Och vi har en vision. Nu vi har budskap också. Att vad är budskap det vi måste dela med alla som är i världen. Och de är synder. Men Jesus Kristus, när han uppstod från grav och för 40 dagar han var på jorden. Och efter 40 dagar han gick upp, jag ska säga hit lite, det vad händer hit. Efter att ha beordrat sina lärjungar, Jesus stiger upp till himlen, men sa till hans lärjungar att vänta på till du får den helige andes kraft, enligt Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 8. Och vi ser att här är på pingstdagen när Jesus stiger upp till himlen. Alla lärjungar av Jesus Kristus var tillsammans i en plats det jag kan säga att det var en övervåning i Jerusalem. De sitter på och de hade en bönmöte. För 10 dagar
efter Jesus stiger upp till himlen, för 10 dagar efter det de var i bönmöte. För 10 dagar. Det är inte lätt. Och sen efter 10 dagar var en fest av judarna. Det var en av 3 stora fester av judarna. Och det var Pentekost eller pingstdag. Jag ska säga hit att det var Faderns löfte var uppfylld nu. Så efter han beordrat till lärjungaren, de väntade på vad Jesus sa. Han sa att du måste vänta för helige andes. Eftersom om du ska gå tomt utan helige ande ut och dela evangeliet, ingenting händer. Men du måste gå under ledarskap av helige ande. Sen du ska ha mycket mer frukt. Så du måste vänta för det att Fadern lovade uppfylla. När Jesus steg upp till himlen efter 10 dagar det var av 3 stora fester av judarna jag såg. Det fest var pingstdagen eller Pentekost. Inte bara 12 lärjungar, men 120 män och kvinnor var tillsammans. Och de var på en övervåning i Jerusalem. I en salen. De var väntar på far helige ande. Och på den tiden var fest av judarna. Och människor kom dit att fira fest av Pentekost från olika länder. Ungefär 17 länder var människor kom dit. Att fira pingstdag med varandra. Jag ska säga hit. På den tiden när de var tillsammans. Den händer någonting. Vad är det? Nummer 1. Faderns löfte var uppfylld. Eftersom Jesus sa att lämna inte Jerusalem utan vänta på vad Fadern har lovat. Det ni har hört av mig. Och sen vi ser hit att på det pingstdagen helige ande kommer på i det salen var alla 120 var i bönmöte. Och alla var fylld med helige andes. Och det var uppfylld av Guds löfte det hade med dem. Men det var en jättebra erfarenhet av Petrus. Vi vet att en gång han sa Jesus, jag är redo att dö med dig. Men Jesus sa att men jag vet att 3 gånger du ska säga att jag vet inte vem du är. Men Jesus Kristus bad för honom att du måste stanna på att tro. Det är mitt kommentar. Men jag ska säga hit är Petrus utan 120 blir frimodig. Och han predikade på det platser, samma text
själv har läst innan predikningen. Och när Petrus predikade, han predikade inte bara bland apostlarna, de var hans team, jag kan säga. Men det var människor från 17 länder. Och jag också säger, han predikade bland dem som kommit från cirka 17 länder. De var från Asien. De var från Europa. Och de var från Afrika, Etiopien också. Och många olika platser. Människor var dit. Men här jag ser att det var inte bara predikning av Petrus, men det var en undervisning också genom helige Andes namn. Jag ser i den här predikningen. Jag vet inte vilken språket Petrus predikade. Jag vet inte. Kanske aramiska språk eller svenska, jag vet inte. Men han predikade när Petrus predikade dit. Helige Andes har gjort ett underbart arbete. Bara Petrus var en person som predikade utan sound system. Det var inte det. Utan det. Jag vet inte hur mycket allt människor var dit i Jerusalem. Jag vet inte, det är inte skrivet i Bibeln. Bibeln är tyst hur mycket allt människor var dit. Men det är en jättefin punkt att när han predikade, alla människor förstod att vad Petrus predikar. Eftersom utan hans predikning, det var 3000 människor som tar emot Jesus Kristus. Han predikade i en språk och helige Andes var tolkar för de som kom dit från olika länder. Och de förstått att vad han säger. Jag tänker och jag tror på att det var en orsak varför de förstod. När jag var i bibelskola, läraren säger så till mig att vad händer? Att alla människor från 17 länder var dit och de förstod att vad Petrus predikar. Varför de förstod? Efter det var en budskap i hans predikning. Vi lyssnade vad själv har läst. Och inte bara budskap, men de blir missionärer i olika länder var de gick efter det. Så de var från Asien, från Europa, från Afrika och gick tillbaka och predikade i deras länder. De blir missionärer. Nu de hade en budskap att dela med människor av deras länder. Men helige Andes har gjort ett underbart arbete. Jag såg att alla människor förstod när Petrus predikade. Vi som sitter hit i kyrksalen, eller ni som är på webb eller hemma. Vi behöver, jag tror på att vi behöver en ny erfarenhet av första pingstdag. Att ny erfarenhet av första pingstdag. Eftersom
Det är en stor behov i Sverige, i världen, att missionär går ut och delar goda nyheter med dem som är i mörkret. Jag har läst på en webbsida att i Sverige där är ungefär 810 000 muslimer. Det är 8,1% av hela befolkningen av Sverige. Det var i 2022. Men nu de blir mer och mer. De här arbetar, de bygger deras moskéer. De gifter med våra flickor och pojkar. De här många barn. Och flera fruar. Och de gör jättemycket eftersom de har en vision. Vad är? De tänker om att dag ska komma när i hela världen människor ska vara muslimer. Så vi ska bli personer som ska bygga våra rike. Det vad tänker om. Och de jobbar på det mission. I mitt av natten när jag står upp för ber, jag ser att många muslimer predikar som predikant predikar på TikTok och säger någon om det är någon som kan ta emot islam och blir en muslim, vi kan hjälpa det. Vad vi gör i mitten i natten, vad vi gör på dagen, det är en fråga och det är en jätteviktiga fråga. De tror på en Allah. Jag ska säga Allah är inte god av Bibeln. Det är många åsikter jag kan dela i nästa gång. De säger att Koranen är våra heliga skriften, inte Bibeln. De säger att Muhammed är våra sista profet och Jesus Kristus var bara en profet. Ingen annat. Han är inte god. Han är inte god son. Bibeln är fel. Nu när Koranen kom, Bibeln har inte value. Nu Koranen har value. Islam har value, de tycker om. Och det är inte bara det. De säger, är Jesus inte död på korset? Och de inte tror att Jesus Kristus är Guds son. De inte tror på treenighet. De säger det är falsk undervisning. Deras treenighet är Gud, Maria och Gabriel. Det är deras treenighet. De tycker att vi kristendom har det treenighet. Men vi inte har det. Det är en fel sak. Nu jag ska säga att det är sista punkt är med. Att de tänker att islams skol kommer att hinna i hela världen. Ungdomar och som föräldrar, de jobbar på det. Med vad vi gör idag. Bara firar att det är en pinsdag ska inte göra ingenting utan våra dörren. Det är för oss
att vi tänker om det idag. Vi hade en pinsdag och firade pinsdag. Men vad är våra ansvarighet efter pinsdagen? Första lärjungaren i första 100 året gick ut och delade evangeliet. Och jag kan säga att romarriket uppsida var ner. Eftersom de delade Guds ord i den här riket. En gång Gud sa till Jesaja. Och han sa att vem ska gå? Han säger, och jag hörde Herrens röst. Han sade, vem ska jag sända? Gud idag också säger att vem ska jag sända? Vi som sitter hit, vi måste höra vad Gud säger till mig. Han frågar även idag. Inte bara 750 år förut Jesus Kristus, han frågade Jesaja. Men efter 2000 år av Jesus Kristus idag han frågar. Vem ska jag sända? Så vad var svara på av Jesaja? När Gud sa att vem ska jag sända och vem vill vara vår budbärare? Då sade jag, det är Jesaja. Han sa, här är jag, sänd mig. Det är Jesaja kapitel 6 och vers 8. Idag Gud frågar oss, vem är fram det att jag skickar honom? Vem ska gå och dela budskap med muslimer och med dem som inte tror på mig? Jag ber att vi måste säga till Gud, Gud, jag är hit. Jag är redo att gå och dela budskap med andra människor. I Johannes evangeliet kapitel 9 och vers 4 är Jesus Kristus säger, natten kommer då ingen kan arbeta. Så det är dag idag. Vi måste bli ansvarighet av budskap vi hört. Och nu vi kan säga att jag är troende Jesus Kristus. Om någon är hit, sitter hit och helige ande pratat med dig och du vet att Gud har en mission för mig att gå ut och dela evangeliet. Om du har hjärta, men du tycker om det, hur kan jag gå? Eftersom jag vet inte, vi är hit och hjälp det. Vi kan ha en lärjungerskap klass också. Pastor Andreas ska börja snart en lärjungerskap klass också efter Alfa. Jag är också hit att hur vi kan gå till muslimer och dela evangeliet. Om Gud talade, här ska vara på den här sidan vara för bedaren. Du kan komma dit och prata med dem. De ska be för dig. Och Gud välsignade alla. Tack så mycket. Ha en bra pinsdag.